tillbaka i torskabotten där vid Tollered. Vi gillar det. Ja, fint. Och då kan jag bara visa, snabbt gå runt här lite grann och visa. Här har vi då mångubben. Jag tycker det ser ut som en gubbe där uppe i molnen. Ja, du ser. En August Strindberg eller... Ja, du ser hela så. Ja, du ser. Ser du gubben? Ja. Jag tycker det är August Strindberg. Eller något åt det hållet. Ja, han var ju så där, ja. Kan så var det. Kan bara gå som helst. Ja. Ja. Det blir det mångubben där. Mångubben där. Precis. Du känner igen den. Jag känner igen honom. Ja, jag känner igen honom. Ja, du känner igen honom. Han var så lik. Ja, vad roligt. Det vill jag med. Det är glöken i månen. Ja. Ja. Så har vi en solros. Ja, vackert. Vackert solros också. Jag tar de listerna bägge två. Ja. Mångubben. I mångubben ser jag spegelbilden av mig själv. Jag pratar med honom idag. Om hur allting är och varför det blev just så här. Varför känns allting så svårt ibland? Jag vill ju bara vara jag. Svaren är mina egna. Jag finner dem i framtiden. Jag möter dem där. Tollered. Ja.